Tjenare, tjenare! Unboxing, unboxing! Och det här är nog faktiskt första gången, tror jag, som jag beställer från det här företaget. Jag är inte helt säker, men jag tror det. Och det här blir ju... Ja, nu vet jag ju vad det här är för någonting, men... det kan bli lite informativt och så här, och nu kommer jag babbla en hel del. Det var ju så här att på mitt jobb så... Ja, vart man ju väldigt kall om händerna när man skulle hålla i några vagnar i... rostfritt, det var ju rostfria rör så här, dra vagnar och jättefrusen, och sen så skulle jag beställa vinterskor, och då på sista bladet efter skorna, där var det handskar, så frågade jag på jobbet, ja men får jag beställa ett par handskar då, man blir ju så kall om händerna. Ja, det var inga problem. Jaha, och det var ju helt otroligt vilka bra handskar det var. Och sen under jul så då var jag ju hem till mina, till min mor och hennes gube, och då var jag han lite frusen om händerna, och så tyckte jag så här, men du, jag har mina arbetshandskar i bilen, ta och känn hur de känns. Oh, de här kändes ju jättevarma och sköna, tyckte de. Ja, sagt och gjort, så då började jag googla runt och skulle se om inte jag lyckas kunna beställa såna där handskar då. Så, nu har jag beställt några stycken här. Från svedoll.se. Ja, jag tar väl och packar ur här så får ni se vad det är för någonting. Då var det sådär att min mor ville ha handskar, och sen tänkte jag, ja men då tar jag två stycken och så kan jag liksom ha hemma. För den var ju så väldigt varm och skön. Ja, det verkar vara riktigt bra kvalitet, och så var det rea dessutom, naturligtvis. Klart att det var rea när jag beställde. Ja, så, då ska ni få se här. De här fyra handskarna nu då, med frakt, så gick det på 682,50. Så om man då delar frakten på alla fyra så här, då blir det ju då 170 kronor och 62 öre per styck. Och det är ju helt okej pris för en sån här bra handske, tycker jag. Det är väldigt, väldigt skönt och varmt foder. Så man blir liksom riktigt varm om dem, om händerna, när man har dem här på sig. Seus Dryguard Balance Power Heat MX ISPO Innovation Award Prix de Illivenius ISPO Compact MX Thermal Insulation. Ja, vad står det mer om den här då? Ja, det står ju en väldans massa på engelska här, men... Ja, de verkar ju vara riktigt, riktigt bra i alla fall, för alltså de värmer ordentligt, alltså det är helt otroligt. Jag är mäkta imponerad, alltså. Det här är då storlek 11 som jag beställde till mig, då är de grå i kanten där. Och sen har vi ett par till då, med grå kant. Och sen min mors gube ville ha storlek 10, så, och det är det blå kant på dem. Och sen min mor ville ha storlek 8, och ja, de hade orange kant. Och ja, alltså är ni frusna om händerna och ja, kanske känner några kompisar och kan beställa tillsammans med och dela på frakten, ja, då blir det ju ganska okej pris. Priset, det stod 99 kronor, då är ju det plus moms. Och sen 140 kronor i frakt plus moms. Sen vet jag inte riktigt hur de räknar ut momsen. För hur jag än räknar och vänder och vrider på det, så får jag inte det där riktigt att stämma. Det blir som falsk matematik. Men, ja. Det har varit i alla fall 682,50 för de här fyra då, så... Ja, hade man beställt ännu fler så hade det blivit lägre styckepris då. För det var väl samma frakt upp till bra många kilo. Jag vet inte hur många kilo det var, men... Ja, och alltså det materialet i de här, alltså det... Jag vet inte hur man ska förklara det, som känns nästan som... Ja... Om ni tänker er en fleecejacka, men mycket finare, mjukare fibrer så att säga. Så känns det ungefär.
Det är svårt att visa insidan av en handske. Jag kanske går någorlunda på den här. Jag ser om jag lyckas. Jag vänder den lite ut och in så här, så kanske det går. Jag ser om det blir någon fokus som ni ser. Ja, men det syns nog ganska bra hur det ser ut. Ja. Så jag kan varmt rekommendera de här. Jag är supernöjd minst sagt. Alltså det är bland de bästa handskarna jag någonsin haft. De värmer nog otroligt bra när det är riktigt kallt. Och dessutom ska de ju vara vattentåliga, fattar jag det som. För det är ju som en vattendroppe där. Och sen har vi som en snöstjärna där. Så det, ja. Jag tror i alla fall att de ska vara vattentåliga. Jag har aldrig blivit blöt om händerna där, i alla fall när jag har varit ute. Och jag har fått snö på handskarna liksom och så här. Så ja. Väldigt bra handskar. Tummen upp säger jag bara. Och jag vet inte om det var utförsäljning på de här, för det var rea på dem. Så jag vet inte om det finns hur många som helst kvar. Så ja, ni får passa på. Riktigt bra pris i alla fall för en väldigt bra handske. Ja, det var väl egentligen allt. Kul att ni tittade och ha nu en riktigt, riktigt bra dag eller en riktigt, riktigt bra kväll. Och varmt välkomna tillbaka. Hej då!